Ja, hejsan kära vänner och välkomna till den här dragningen om startknappen i Windows 8. Där vi ska titta på om vi kan få tillbaka den på något bekvämt sätt. Jag som pratar heter Henrik Elmsjö. Jag jobbar som frilansskribent för tidningen Techworld på IDG. Windows 8 har ju kommit. Det kommer att officiellt lanseras om en liten stund, om några veckor här, men många av oss har redan tillgång till den skarpa releasen idag och kör den. Och en av de saker som brukar väcka mest känslor kring Windows 8 är frånvaron av startknappen. Om vi tittar här nere så finns det ju, som vi vid det här laget bekanta med allesammans, så finns det ingen startknapp där. Utan om jag använder Windows-tangenten så hoppar jag mellan startskärmen och desktopen på ett i och för sig ganska enkelt sätt. Om jag börjar skriva någonting här så kan jag välja olika produkter som jag vill köra. Kan hoppa tillbaka till desktopen sen. Många är ju de som saknar startknappen här nere. Den har ju varit med oss ända sedan Windows 95 och ja, det är helt enkelt många som vill ha tillbaka den. Så vi ska titta idag på en enkel produkt. Jag ska surfa iväg till SourceForge och hämta hem ett gratisprogram som heter Classic Shell. Jag gör download now och vänta några sekunder. Jag vill att köra den. Och har fått hem den så där. Kan stänga browsern där bakom. Kör next. Kommer på licensen. Vi vill installera alla delar. Den bygger också in sig i den vanliga Fil Explorern också. Men just nu så är startknappen jag framförallt ute efter, så jag tar next där och install. Ja. Sådär, readme, nej, inte intresserad av det, finish. Och voilà, jag har en startknapp här nere igen. Åh vad det plötsligt känns gammalt och tryggt. Om jag klickar på den så första gången jag klickar på den så kommer den här inställningsrutan upp då. Jag kan välja om jag vill se Classic eller om jag vill se Windows XP startknappen eller om jag vill se den lite modernare Windows Vista eller Windows 7 startknappen. Och jag säger ja på det. Jag vill ha min Windows 7 startknapp tillbaka då. Det finns lite andra inställningar att göra här också. Om jag tar All Settings så finns det väldigt mycket inställningar att göra här. Vi ska inte jobba oss igenom allihopa här. Det finns ingen nytta med det. Jag går tillbaka till Basic Settings och här ser vi trots allt några saker som kan vara intressant att titta på. Det vill säga att den byter att om jag klickar på vänsterknappen så kommer den direkt att starta min vanliga gamla så att säga, startknapp här. Håller jag ner i Shift så kommer jag tillbaka till Windows 8 startskärmen. Och vi ser här nere också att jag kan kryssa ut det här Skip Metro Screen. Vi kan prova en omstart sen så ska vi se vad den här inställningen gör. Men som ni förstår så innebär det att jag kommer raka spåret in i det vanliga desktopen med startknappen så att säga. Och slipper landa direkt på startskärmen. Jag tar OK där. Och jag har min startknapp. Klicka på den och ja, det ser ut ungefär som jag var med sedan tidigare. Jag kan välja att skjuta ner maskinen här. Inställningar här för kontrollpanelen, nätverksanslutningar och så vidare. Så det här ser ut lite grann som vanligt då. Programmen ligger här precis som vanligt. Och i takt med att jag startar program här så kommer de att landa här på den här Quick Pick-delen här till vänster på startknappen. Så svårare än så var det inte att få tillbaka en startknapp. Om jag startar Fil Explorern här då, så ser jag att jag har fått lite tillägg här också. Där jag kan göra cut och copy och paste här genom att bara klicka på saker och ting här. Och jag kan ha lite inställningar som har med själva filutforskaren att göra här också. Om jag roar med mig att gå dit, jag gör shutdown, nej, jag gör en restart. Så kommer den att starta om. Och den kommer att starta upp igen här. Jag kör det här i VMware Workstation, det är därför det ser lite lustigt ut kanske just nu när vi startar om här. Så där. Jag vill logga in igen. Och notera nu när jag loggar in här hur det går till.
Jag kommer direkt tillbaka till desktopen igen. Där jag har startknappen tillbaka igen. Jag kommer aldrig tillbaka till den nya Windows 8 startskärmen. För det är väl det som är hela poängen med det här, att jag inte vill det. Jag vill hålla mig i den här miljön helt enkelt. Vill jag komma tillbaka till startskärmen, ja då får jag i så fall kryssa ur den där kryssrutan som sa att jag skulle ta mig direkt till desktopen givetvis. Klickar här och det är som vanligt. Om jag håller nere shift-tangenten och klickar där, då kommer jag istället till startskärmen. Om jag trycker ner Windows-tangenten så öppnas startknappen. Om jag gör shift och Windows-tangenten, då kommer jag till startskärmen. Så den finns där, väldigt lätt tillgänglig. Men standardläget är trots allt här att jag befinner mig i desktop-läget precis hela tiden och slipper hoppa emellan de olika miljöerna. Det är det som många användare stör sig på. Så ja, det var det hela. Classicshell.sourceforge.net. Ladda hem gratis startknapp och kör om det är så att du väldigt mycket saknar startknappen i Windows 8. Och om det är det som håller ifrån att uppgradera så vore det synd. Då finns det ingen ursäkt kring det längre i alla fall, utan du kan få tillbaka den om du vill. Det var det hela från mig. Vi ses säkert i en annan webbsändning längre fram. Hej så länge!